Hallå hörni, så att vi är fett bra med er. Och med mig är det så bra. Och idag är vi tillbaka här. Det är Forre som gäller. Och det är, jag är jättenyfiken. Jag vet inte vad jag ska kalla det här, men det är nyfikenhet som gäller idag. För det vi har är att när jag loggade in i Forre idag så stod det så här: åh, vi har lagt till lite så här bara knivlägen. Och jag bara, aha. Men den här kategorin, Melee Madness, har massa olika spellägen som heter allting från typ så här Swordfight 30 players, Swordfight 60 players. Och sen så fanns det någon sån här en versus en Swordfight. Alltså det finns Swordfight Arena. I don't know. Jag vet inte om det här är nice eller inte. Men jag tänker att vi ska kolla in det då. Dels vill vi kolla in och hitta den här en mot en liksom så här Swordfighten. Sen vill jag också kolla in bara legit, alltså 30 pers, eller 60 pers till och med i en arena. Jag är fett taggad. Det är Forre som gäller idag. Lämna ett like på videon så hoppar vi in med en gång med lite kaos säkert. Alltså. Okej. Är vi på väg? Oh my god. Är det här vad man gör eller? Okej, jag vet inte vad. Varför? Hemma. Vad är det här? Den har aldrig funnits i Forre förut eller? Jag kommer ihåg gamla Infinity Blade-tiden. Alltså de var ju whack. Okej, varför är jag king på det här alltså? Varför känns det som jag är bäst i världen? Jag känner mig fett odöd. Alltså kommer aldrig dö på det här. Eller? Nej, okej. Jag dog. Jag vet inte. Jag för mig själv. Okej, jag plockar på mig en bra svärd där. Vi har lila grejer. Här är någon fisk. Jetpack. Hur mycket kostar den då? Vi har inte råd med den. 10 kostar den. Hur vill vi se om hur mycket mint vi har då? Jag har 2. Aha. Okej, vi behöver låsa upp en jetpack känner jag alltså. Okej, hoppa in här igen. Let's do it. Vart är... Finns det någon taktik på det här? Eller är det bara köttfest? Jag fick en kill alltså. Men som sagt, jag vet inte om det finns någon taktik eller om det bara är... Okej, jag får upp HP. Okej, så jag rechargerar mitt HP. Kan jag... Men för sig, man kan vara lite... Kolla, jag är lite skillsen då. Man kan liksom hoppa och... Kan jag jaga den här snubben här? Kan jag... För jag antar att han campar för att han är låg, eller? Tänker jag rätt? Kötta honom då, för det är aldrig att han vinner över oss. Kom igen då. Varför dör han inte? Hur mycket HP har den här snubben? Han gillar! Kolla, han springer! Jag efter! Kom igen! Nej, han springer! Han är legit! Bro, jag tror inte du fattar. Jag har värsta Usain Bolt-benen, så alltså. Jag kan springa efter. Det här är min kill, my brother. Det här är min... Jadå! Red Gamer 127. Okej. Okay. Har vi fullt hopp igen, eller? Okej, okay, låt oss gå in. Alltså, jag är 99% säker på att det här var 5 år precis dödade. Det känns jättedåligt, men samtidigt så... Alltså, det var en gratis kill. Här då. Vi har Gwen. Vad tror ni? Kan vi få lite... Nice moves. Alltså fördelen med det här är att det känns som att vi kan lätt... Alltså jag skulle lätt kunna bli bäst i världen på det här. Jag lovar, ge mig 2 timmar på den här servern. Jag kommer vara, alltså King Kong. Inte ens... Spring. Kolla, nu behöver jag köra som Red Gamer 127 och bara lägga ruschen här. Det är liksom... Jag lägger ruschen. I'm all done. Så står jag och chillar lite där uppe. Sen så backar vi den alldeles strax igen. Vilket kaos där är. Okay, så det här är den med 30 pers, eller hur är den med 60? Nej, jag får ingen HP. Nej, okej, så jag bygger inte upp HP längre. Det är bara ibland, eller? Får jag HP när jag dödar någon, eller funkar det? Säg att jag dödar Gwen där. Kom igen. Okej, då får jag HP. Så att nu är jag med. Vem är här? Vem bjöd in honom? Inte för att jag klagar, jag är bara lite nyfiken. Okej, jag letar någon som har varit i fight redan då. Hoppa bara in, alltså låt oss köta. Jag ska bli king på det här, alltså. Okej, jag har 10 mynt alltså. Ska jag köpa en jetpack eller? Jag gör det. Jag vet inte om det där var bra. Ifall jag dör, kommer jag tappa den? Eller vad tror vi? Jag vet inte. Jag är inte... Vi testar. Jag har en jetpack nu. Wee! Men den kan ju vara skitbra. Ifall jag kollar. Dyk ner här. Nähä. Dyk här då. Hur gör jag? Jag ser ju jetpack i OP alltså. Den här... Och så dyker jag iväg här. Kolla. Och sen så letar jag någonstans jag kan dyka ner. Kolla, där är mycket folk. Och sen dyk här. Jaha, så var det ingen när jag dök ner. Okej, och sen så upp här när jag blir lite slagen. Och så dyk. Och sen upp igen. Hur mycket... Vad gör vi, gubbe? Har jag buggat eller? Varför är jag så mitt i slaget? Jag tror inte de var beredda på att man skulle ha jetpack och... Här, dyk. Den är, jag vet inte ifall det är jag som använder den fel eller vad som händer, men... Där. Jaga. Man vill hitta de som har varit i fight. Man vill ju third party lite. Man får inte vara helt dum, alltså. Kolla, här är någon som är superlag. Exakt, Madman. Han var ju gratis kill, liksom.
Alltså det här är... Okej, vad är nästa grej man kan köpa? För jag, kolla, jag har ju kills. Alltså jag matar ju. Jag är ju... Dyker upp och slår ner. Kolla, alltså jetpacken är grym. Nej, han springer. Fick han HP från det där djuret eller? Nej, jag kan inte. Alltså, nej, jag blev killstilad. Ah. Nej, jag tappar jetpacken. Nu har jag ingen jetpack längre. Ah, okej. Okay. Vad mer finns då? Pepper, det finns hopflopper. Vi har zero point fish. Vi har special svärd för 100. Alltså, den där behöver man nörda sönder för att få. Vi har yxa och grejer. Kostar den här? Den kostar 10. Vad är det här då? Firestyle. Aha, det är massa olika... Ja, men vi kör alltså. Langa med allting. Okej, okay, alltså jag har 16 kills. Mata på här. Jag är nyfiken på... Jag vill kolla den som är... För den här är free... Nej. Ta honom. Ja då. Han försökte springa. Den här är free for all. Så det här är bara totalt kaos. Alla mot alla. Vi har... Jag tror, som jag fattar, man får ett mynt för varje kill. Jag har nu 11 mynt alltså. Den här special Lycan Sword kostar 100. Jag vet inte. Ska jag ta den för laget eller? Ska jag legit göra det? Jag har spelat där i 10 minuter nu. Jag börjar redan bli lite bäng i huvudet. Jag har 11 min som sagt. Ska jag försöka få 100 eller? Och försöka köpa det här svärdet. Tror ni att det är så bra eller? Vi testar. Vi testar. Hur svårt kan det vara? Vi har 12 coins av 100. Oj. Jag rider på en snaggrab. Oh my god, det var inte med det. Jag bara råkade. Jag testade att använda hammar nu. Den var typ lite king alltså. Ja, nej, vem dödade Rudolf? Okej, jag vet inte, hammar som king alltså. Jag slog typ 10 stycken randoms. Jag fick inte en enda kill. Hur är det här möjligt? Ja, jag fick mina första 10 000 XP för att spela det i 25 minuter. Jag gick upp i level i alla fall. Låt oss kolla hur många kills. 37 min tar jag. Oj, nej. Jag har 47 kills alltså. Jag ligger tvåa i lobbyn. Jag har 37 mynt eftersom vi köpte den här jetpacken för 10. Så att det betyder alltså att vi på 25 minuter har fått... men lite mindre än hälften då. Jag vet inte. Jag är jättenyfiken nu. Nu har vi committat här alltså. Nu ska vi få 100. Kom igen. Här är bra kills för vi kan få läget. Spring inte iväg bara. Nähä. En sprang iväg. Andra är kvar. Han kom tillbaks. Vart är han? Han är mitt. Ja då. Nej men jag vet inte. Jag är jättenyfiken. Alltså 100 mynt kommer vi betala för den. Alltså fattar ni mycket? Det är typ en timme speltid. Okej, det går sjukt bra för mig. Vi har nästan ledningen. Han som hade typ... Han hade jättemycket mer poäng än oss när vi kom in i lobbyn. Eller hur det var. Alltså, det var något tag han låg hur mycket för oss som helst. Nu har vi nästan kommit ikapp honom. Vi ligger bra till. Men jag tror att det som händer... Jag vet inte hur speciellt det här vapnet är. Är det så här, när vi får det så typ så här, då är vi alla på kartan. Eller är det liksom så här, det är typ ett bra vapen. Jag förväntar mig, med tanke på att jag har suttit i alltså snart en timme, att det är liksom bara one-shot killar allt och alla. Om inte så blir jag så besviken. Jag är jättetaggad. Vi ligger under med en kill. Så att om vi får en kill nu, då leder vi. Eller det ligger lika. Ja då, okej, ligger lika. Kom igen, kan vi ta ledningen? Kom igen! Ja, vi tar ledningen. Wow, hur många kills fick jag ens där? Ja, alla bara sprang iväg. Alltså, det är inte så många som kan den här attacken. Man behöver hålla in knappen för att göra den. Så att den är lite hemlig. Det är inte så många som gör den. De flesta hoppar bara upp i luften och slår. Men då får man inte alls lika stark attack alltså. Jag har hittat någon liten hemlighet. Jag sa ju det. Ge mig lite tid på den här serven. Jag kommer bli king alltså. Kom igen. Ja då, jag fick den. Okej, okay, nu har vi råd. Nu ska vi bara dö. Jag låter det döda mig. Do it. Okej. Nu är jag nyfiken. Min taktik. Jag tänker, vi gör 110 poäng. Vi ska göra det. Vi köper. Det här, alltså fattar ni? Jag har kört min inspelning 56 minuter lång. Jag har kört en timme för det här. Okej. Okay. Jag har den. Wow! Oj! Oj, jag springer jättesnabbt. Ser ni? Jag springer skitsnabbt! Oj! Okej. Okay. Jag tänker köpa det här och så tar jag jetpacken. Det här är min taktik. Nu kan jag springa och... Alltså, jag är king ju. Jag kommer vara king på banan. Okej. Okay. Okej, okay, så vadå? Kan vi testa att springa nu? Oh my god, jag springer så snabbt. Det är ingen som ens kommer ha en chans att komma ikapp med. Och så kan jag flyga runt alltså. Okej. Ställ mig på bananen här uppe. Okej, stå på podiumplats. Jag vill testa. Jag ska testa slå nu. Hur bra är den? Oh my god, den är skitbra. Okej. Okay. Kolla, håll koll på vårt HP.
Flyg, flyg, flyg. Tack gode. Okej. Okay. Den må vara skitbra, men jag dog snabbt alltså. Oh my god. Okej, vadå? En vanlig yxa, en lila, tar 100, den tar 70, tar den. 140 ibland när man får säga critical. Så att 70 till 140 tar den. Den här, testa göra mega... Oj! Det är den uppe. Är den också jetpack eller? Nej. Dog han. Testa för att göra en mega attack. Håll in vapnet så här och sen hoppa. Vänta, okej, en gång till. Håll in vapnet. Oj, vad gör... Det här är någon ny attack. Det är någon ny attack jag gör. Jag vet inte. Jag vill inte legit. Jag en timme får få det här vapnet. Här. Oj, man gör en ny attack. Men jag vågar inte använda. Hur ska jag... Vad gör jag nu då? 80! Jag stod 80 damage. Jaga någon som är ensam här. Han blir jagad och han blir jagad om. Här. Spring. Spring. Jag har ett HP. Jag inte mig. Är det någon som ens vet om att jag har det här sjuka vapnet eller? Alltså fattar ni att jag har suttit i en timme för att få det här vapnet? Jag har inte fått en enda kill med det. Jag vet inte mina vänner. Alltså jag trodde den skulle vara bättre. Kolla, kom till mig då. Okay. Vart är jag på väg? Kom igen. Kan jag... Jag dog. Vad händer nu? Har jag kvar den? Den är borta väl, eller hur? Japp, den är borta och alla mina pengar och en timme av min tid. Jag vill bara säga så här. Var tacksam att ni har er polare Morran som sitter. Alltså L22, ni vet. Han tar på sig det. Han gör det. Han sitter en timme och spelar. Får 100... Alltså legit. Kolla skåren. 120 så L22. Kungi. 31. Alltså... Oh my god, fattar du hur länge jag suttit för att få det här svärdet och så var det sämst. Jag slog ju typ 100 slag på dem där nere, det spelar ingen roll. Men det är det jag säger, det är, alltså allting... Det, så att jag såg min damage-mätare innan. Istället för att göra 70 med ett svärd så gjorde jag 80. Rage quit, jaddå, hejdå. Okej, okay. Vi är på väg in här alltså. Jag är nyfiken, det här är 60 pers. Den vi körde innan var 30 pers och jag tyckte den var kaos. Det här är alltså 60 pers och... Är det en sak jag har lärt mig nu är att allt sånt här, alltså, ta Whirlwind då, man får välja svärd här. Är det någonting jag har lärt mig är att ifall det finns någonting man kan köpa här, typ den här, knockback machine. Alltså är det någonting här som är jättedyrt, alltså det är inte värt det. Det är inte värt det minsta, jag blev ju hustlad. Jag satt ju liksom en timme och så här. Mitt vapen, helt ärligt, gjorde det var ingen skillnad. Alltså även fast den skadade mycket mer. Men alltså så här, du dör ju ändå, du har ändå ingen chans liksom. It's showtime, Fortnite. Okej, så det är ju 60 pers. Vart är kaoset då? Vart tar vi... Det ska vara 60 pers. Vart är alla andra? Okej, jag trodde det skulle vara mer som den förra. För den förra... Åh, kolla folk som kör sina drönare. Grattis kills! Jadå! Nice, alla kör fågeln. Så kan man bara... Kolla, folk kör just fågeln. De kör Falcon Scout. Grattis kills alltså. Har vi... Ser jag spawncampar dem bara eller? Men får man HP när man dödar folk här också eller? För det var det som var grejen med den förra, att enda sättet att få nytt HP var att döda någon. Annars fick man bara upp sin sköld liksom. Så att såhär, om du, även fast du vet, alltså du kunde slagit någon för 300 HP. Tjena! Nej, var poppar de? Var poppar de? Oj, han har på att få mig. Okej, man får lite HP, men man får inte fullt alltså. Jag vet inte, jag körde en timme på den förra, gick upp en level. Så man får ju ingen XP att tala om egentligen. Alltså det är ingen XP som är värt det liksom. Ja, jag är besviken. Jag är glad att jag gjorde det. För att jag känner att min nyfikenhet har stillats. Och helt ärligt, det var rätt kul. Alltså så här, jag hade det trevligt. Jag satt en timme, men det kändes inte som en timme. Det kändes som en kvart ungefär. Det var bara så här soft. Jag tror det bara var så här. Det var kul att det bara var kaos liksom. Men mina vänner, jag känner att jag tappat tilliten till såna här. Alltså, det här var det jag körde. Var New Combat. Och så var bara såna här liksom Hammer vs Swords. Det var de här nya rackarna som bara var melee grejer. Det var okej, det var kul, men jag blev besviken att jag satt en timme också. Det var inte ens vapnet bra alltså. Jag vet inte vad jag trodde. Jag trodde det skulle så här. Jag tänkte med huvud att det skulle bli som typ en sån här Nuke MV2 så att hela kartan bara duru duru. L22 har fått ett svärd och så bara springer alla och typ gråter. Jag tänkte att det var något sånt. Det var det inte. Men jag hade fett redan. Tack för att ni kollade på dagens video. Syns och hörs snart igen med lite mer forre. Tills dess, ta hand om er.